Jag står just nu i flyktinglägret Soda på den grekiska ön Chios. Sedan förra året så har hundratusentals människor kommit hit till de grekiska öarna och fortsatt den svåra resan norrut i Europa. Men sen överenskommelsen mellan EU och Turkiet för 2 veckor sedan så har omkring 50 000 människor fastnat här i Grekland. De flesta bor i så kallade hotspots som är totalt stängda. De har inte fått komma in. Det är som utomhusfängelse kan man säga. Det här är ett av de få ställena där människor fortfarande kan röra sig fritt. Och de människor som vi pratat med idag berättar om en tuff tillvaro. Det är ont om mat, få toaletter. Människor har inga pengar för att de har gjort av med sina pengar på resan hit. Så situationen är tuff och svår. Både för människorna som lever här och det grekiska samhället som behöver omvärldens stöd.